en till klassen. Och det tycker jag och många med mig att det var väl en sensation i alla fall. Att Anders Jansson gick och dängade dit åkra här. Eller hur? Helt suverän. Så äkta Anders Jansson, 11 prick. Och ett paket också. Ja, just det. Och det ska sägas det här nu. Att i något av paketerna här så ligger då det här däcket. Väl kamouflerat, ni kan inte känna eller någonting. Det är bara jag som vet också vilket paket det ligger i. Jaha, 50 kubik, B-klassen. Här har vi suverän Lars Persson. 11, 10. Fria, Olle P. Mellinger, 43 fick. Efta, Fredrik Jansson. Det är stor Jansson-dominans idag. Det är tydligt här. Ja. Jag tror det är en opare. Har Kjell varit med så har han haft en trippel där kanske. Ja. Tvåa, Daniel Fransson. 8 prick. Trea, Anders Broström, 10 prick. Fyra, Anders Karlsson, 27 prick. Jag kan säga här att Anders och sen Stefan Bergen här, de är helt nya alltså. Det är deras, de börjar nu efter semestern åka här. Det är bra gjort, mycket bra. Jag. Och femma Stefan Bergen, 65. Jaha, och så har vi den verkliga klassen. Eller hur? Och det var det Bengt Göte som vann. Det var egentligen med Jan Karlsson. De hade lika många nollor, säger jag, 15. Men Bengt Göte hade 4 ettor och Jan hade 3 ettor. Ja, det är fika! Bengt Göte slog! Och en sån här. Nej, jag har det. Jag har det på papper. Tvåa, Jan Karlsson. Också 7 fritt då. Ha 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 ha
Trea, Stefan Schyssler, 10 pix. Kopiera andra. Man ska ha eget. Och nia, Börje Andersson, 50 en fick. Ja, det fick jag. Är det där då? Det är ett pris där ifrån WES-kamraterna i Kalifornien. Det är ju de på tävling. Det här är otänkt, men vi tar ju nästan av det var det. Tjusigt, tjusigt. Den här har legat på soptippen i Hälleforsnäs i många år. Känner vi igen den? Ja, det var en som har gått. Ja. Så var det vandringspriser då? Till den som kommer längst ner. Som ska ha flumfoten till nästa år. Fick han den med? Vadå det här i? Åh nej, står det inte. Då får vi ner alla öppna paketerna här för att... Säcke går ju här. Nej, här. Ja, det där behöver han ha. Jo, vi har en del priser kvar, eller julklappar eller vad säger. Och det tar vi då till funktionärerna. Ja,